Hej och välkomna, mitt namn är Patrik Tomenius. Jag har hemofili A, svår form. Jag kommer hålla en liten utbildningsserie kring blödarsjuka som förbundet blödarsjuka i Sverige håller. Detta blir min första film och då vill jag börja med blod, hur blodet koagulerar och olika blödningsrubbningar. Så vad är då blod? Blodceller eller blodkroppar har olika uppgifter. De vita blodkropparna, de hjälper till att försvara kroppen mot bakterier, virus och cancer. De röda blodkropparna, de hjälper till att transportera syre till kroppen. Och trombocyterna eller blodplättar hjälper till att få blodet att koagulera. Den andra delen av blodet, alltså blodplasman, består till huvudsakligen av vatten, men framförallt våra plasmaproteiner. De är viktiga för att få blodet att koagulera. När blodet koagulerar så innebär det att blodet tjocknar. Och detta kallar vi ett koagel. Ett koagel består framförallt av fibrin, röda blodkroppar och trombocyter. Så hur koagulerar då blodet? Jo, när ett sår uppstår så behöver kroppen repa till håret. Kroppen behöver skapa ett fibrin. Det första som händer vid en skada det är att von Willebrand-faktorn fäster till kärlväggen vid såret. Till von Willebrand-faktorn binder också trombocyterna. När de binder till varandra så aktiveras de och skapar en trombocytplugg. Det blir som en första tumme på hålet och kan tillfälligt stoppa blödningen. Till von Willebrand-faktorn sedan så binder också de 13 koagulationsproteinerna. De behövs för att fibrinet ska bildas och finns i vår blodplasma. Proteinerna kallas faktor 2, 5, 7, 8 och så vidare. Tillsammans bildar koagulationsfaktorerna ett koagel genom att de aktiverar varandra i en kedja, en kaskad. Först är det faktor 7 som aktiveras som bildar en kedjereaktion där de andra proteinerna aktiverar varandra och till slut bildas fibrin. Faktor 8 och 9 fungerar lite som gaspedaler i det här systemet och saknar man dessa så bildas fibrin mycket långsammare och blir dessutom av sämre kvalitet. Det finns olika typer av blödningsrubbningar som vi kallar blödarsjuka. Och människor och djur kan ha avsaknad av en eller flera olika blödningsproteiner eller koagulationsproteiner. Till exempel saknar jag faktor 8 som vi kallar hemofili A. Saknar man faktor 9 kallar vi det hemofili B. Och de är de två av de vanligaste blödningsbristerna. Eller brister på ett koagulationsprotein. Sedan finns det mer ovanliga varianter som avsaknaden av faktor 11 som vi kallar för hemofili C. Och avsaknaden av von Willebrands faktor kallar vi von Willebrands sjukdom. Det man ska komma ihåg är att avsaknaden av ett protein inte nödvändigtvis behöver betyda en blödningsrisk. Till exempel vid avsaknaden av faktor 2. Det finns olika svårighetsgrader av blödningsrubbningar. Det finns mild form, moderat form och svår form. Och personer med mild form får nästan aldrig spontana blödningar förutom näsblödningar eller kanske slemhinneblödningar. Medan personer med moderat form kan få spontana blödningar och personer med svår form kan få spontana blödningar i leder, muskler och även inre organ. Ett vanligt missförstånd kring svårighetsgrader och blödningstendens det är att man tror att blodet inte koagulerar alls för personer med hemofili. Och så är inte fallet. Tänk er istället en person utan blödningstendens där blodet koagulerar på en sekund. För personer med hemofili så koagulerar blodet på upp till 100 sekunder. Och för att förstå det här så behöver man förstå koagulationsprocessen. Och det är någonting vi kan gå igenom i en framtida film. Tack så mycket för mig.